God kväll i stugan. Då har det blivit kallt i Dalarna. Så nu är det dags att sätta på snökedjan till traktorn. Så jag börjat här lite lätt genom att sätta fast dem, surra fast dem och så kör jag på dem. Ungefär ett kvartsvarv, går ut, kollar att kedjan ligger likadant på andra sidan som den här sidan. Och där ligger alldeles fantastiskt bra. Så att, ja, fortsättning följer. Jag vill bara säga också att traktorn dog här för 2 veckor sedan. Alla lampor lyser inte än, jag vet inte vad som har hänt. Men så lämnar i den här fixar till i alla fall. Så att vi kör.